Tut. Okej, välkommen till våran nya YouTube-kanal. Eller det här blir vår första video. Så häng med och öppna paketet som kommer. Eller faktum nordichancer.se, men hennes konto på TikTok heter ju nordichancer nu, men förut hette det ju faktum hamster, så då döpte jag typ om det till faktiskt. Så att ja. Oj. Tada. Då ska vi börja med. Okej. Okay. Först som man alltid får med då, godisbitar. Sen lite glittermärkage. Så gulliga. Sen har jag ett till glittermärke. Sen har vi typ några godisgrejer här. De har vi inte testat. Jag kan visa dem. Så det är, här har vi en grön. Sen här finns det röd. Det var lite trött att trycka ut. Här. Så. En röd. Och sen finns det en gul där inne med. Jag tror det är en gul. Den luktar väldigt gott också. Eller jag tycker den luktar gott. Mm, det här var en gul. Och så. Så. De här finns det. Mm, jag tycker de luktar gott. Och sen har... Alltså det är typ lite extra popcorn. Alltså typ torkade majs. Typ majspopcorn. Jag vet inte. Signe, håll upp dem lite. Vi har inte beställt dem. Ja, det är en gåva. Signe och Martina för er tredje beställning och för era delningar på Instagram och TikTok. Här får ni en liten gåva som tack som Mini och Eddie får njuta av faktiskt. Åh, hon har skrivit faktiskt! Okej. Alltså, oh my god, jag älskar det faktiskt. Det här har vi dock inte beställt, men det är typ en liten gåva. Och ett litet kort. Från Nordic Hamster. Tack så mycket. Faktiskt. Okej. Vidare till nästa. Här har vi pärlhiss. Som vi köpte i det förra paketet. Där. Ja, det köpte vi också. Men vi köpte lite extra med som att det bara är fyra. Kollar vi vad nästa grej är. Här är typ såna här. Alltså det är olika stora av såna här broar. Man kan typ... Om man har typ en plattform så kan man typ liksom sätta fast den så, typ så. Och sen kan den komma upp liksom lite lättare om man inte har typ någon annan eller något. Alltså typ någon annan slags, aj. Typ någon annan slags steg eller något. Då, när jag såg Roma, då blev jag jätteglad för jag behöver dem för Eddie har liksom en jättestor plattform. Jag har ju en liten ministege till honom. Men de där kommer bli mycket bättre. Vill du hålla upp dem så att alla som tittar ser dem? Mm. Här finns det mer bubbleplash. Bubble, bubble, plash.
För att alltså när jag såg dem då blev faktiskt jag blev jätteglad för att de är jättesmidiga eller så. Bättre.